gav ju uppdraget om till Svenska kraftnät att ta fram det här elstödet och lämnade in det den 18 augusti. Hur hade ni kunnat göra något annorlunda i regeringsställning för att det här stödet skulle vara på plats snabbare? It was at this moment that she knew she fucked up.